allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Jag fick här om veckan ett pressutskick från Idun och jag tänkte helt enkelt liksom testa det och samtidigt ha lite produkter från Make the Make, för att jag har förstått det som att ni är väldigt intresserade av de här två produkterna från Make the Make, så jag tänkte bara att jag testa dem igen här på YouTube också, för jag har använt dem på Instagram. Jag har den här fantastiska toppen från Zara. Så jag tänkte använda lite favoritprodukter. Vi börjar med den här oljan från Budgie. Beautiful. Och så går jag in med primer precis innan jag ska gå in med basen. Jag fick en ögonbrynspenna här i färgen Lönn. Och jag använder ju väldigt sällan just såna här ögonbrynsprodukter. För att det jag tycker är jobbigt är att man ska hålla på och vässa hela tiden. Men ja, vi får se. Den känns inte så krämig. Men... och det gör att... den liksom inte är lika pigmenterad som typ en läpppenna. Men jag föredrog faktiskt det. Så det är lätt att få liksom ett naturligt bryn. Perfekt färg för mig. Det som är kul när man får pressutskick så här, att de verkligen liksom har alltså kollat vilken färg som passar mig. Och här hade de ju verkligen lyckats. Och även när de skickade läppstiftfärgerna så var de verkligen så här spot on vad jag gillar. Så det var verkligen alltså perfekt. Så jag hoppas att de är grymma. Sen jag går in med Budgies Prep Talk som ni vet att jag älskar. Som ja, gör liksom all smink. Allt smink liksom så fruktansvärt fint. Just det, lite ögonkräm från Clarin. Älskar den här. Nu till då en färgad fuktgivande dagkräm. Jag fick 6 nyanser. Hjälp. Så jag fick, nu ska vi swatcha alla färger. Vi har extra light. Vi har light. Hallå? Är det någon som fel med pumpen? Sen har vi medium som jag tror att jag kommer att använda. Ser jättefin ut. Herregud. Oj, vi har light medium som jag glömde. Den ska vara emellan. Okej. Okay. Ja, jättefin färg också. Gud vad härligt. Sen har de tan. Ja. Som också ser väldigt bra ut. Och sen så har de deep. Så det här är då 6 nyanser och jag har 5 fingrar. Jag tycker nästan att tan ser ut att vara bäst, funkar bäst för mig. Ja, så vi går in med tan. För jag vet ju att ni älskar alltså såna här lättäckande produkter. Så jag tar då tan och så tar jag min Hiccup Round Kabuki. Ja, Tinted Moisturizing Day Cream, made in Sweden. Oj, vad fin färg. Men för att vara tan är den väldigt ljus. Den har ingen SPF. Den gav inte jättemycket täckning. Vilket jag vet att många av er föredrar liksom när det inte är så mycket täckning. Så jag tror att ni skulle gilla den här. Alltså den är superfin.
I really like it. Så nu ska vi gå in med den här, tänker jag. Vitamin E Liquid Bronzer. Och det vi ska göra, alltså det är det som är jobbigt. Oj, jag ska skaka den. Är att man ska sprida på den här. Man bara, det kommer ju komma på mitt bord. Så det känns ju lite sådär. Men. Så jag försöker sprida ganska nära. Och sen så såg jag en göra lite så här på handen. Oj. Jag tog alldeles för mycket. Och sen så duttade hon på så här. Och jag tog för mycket. Så den är dryg. Ja, jag tog alldeles för mycket. Men det är därför jag gör misstagen och inte ni. Så att ni gör rätt direkt. Den här borsten var faktiskt väldigt bra. Den är väl säkert gjord till just den här produkten. Men den var väldigt mjuk. Men liksom, det är så konstig formula. Alltså det är som att produkten under försvinner. Alltså det, och så blir det så här konstig linje. Och så blir man mer röd. Alltså, jag fattar ingenting. Men man ser ju väldigt glad ut. Och man fick ju en liten mörkare nyans här. Jag tror verkligen att man kan ha den här i hela ansiktet. Egentligen. Så slipper man de här linjerna. Så kan man bara köra på. Jag tror att det står det. Att use it in your whole face or as a bronzer. Så kanske som en bas. Att jag tar den här under typ en foundation. Alltså jag tycker typ att, eller istället för foundation. Jag vet inte. Det är absolut en intressant produkt. Jag tycker att man blir otroligt fräsch. Ni ser liksom. Glass skin. Vi går vidare från den. Vi har då två concealer. Och då har vi en som är extra light och så har vi en som är light. Och jag kommer ju definitivt köra på light. Inte extra light. Jag gillar ju inte sånt här. Jag vet att Margareta Gräs älskar såna här för att hon är ju hon är ju makeup artist. Eller en makeup artist. Så hon föredrar såna här för då kan man verkligen placera eller så här, sätta concealer när man verkligen vill ha det och det är ju mer hygieniskt med en sån här. Just det. Jag använder ju inte ens den här borsten. Det var massa borstar från Kaja som jag, eller massa. Gud vad jag är i. Men jag använder inte borstarna liksom när jag testade från Kaja. Så jag tycker att vi fördelar ut. Okej, okay, I love my skin. Jag älskar ju svamp. Och jag har den här från Kaja. Gud, vad fint. Den är så naturlig. Right. De skickade med ett mineralpuder, mineralfoundation. Jag tänker att vi sätter det lite ovanpå sen. Men att jag ändå vill sätta under ögonen med ett löspuder här från Isadora. Har ni testat någonting från Idun och Make the Make? I mean, what do you think? Det blir otroligt lätt, för att den här ser ut så här. Så det kommer inte alls upp mycket puder. Jag har lite rand här uppe. Som jag kanske inte gillar så mycket. Men alltså min hud ser superbra ut. Jag går in lite med Idun Minerals Foundation Puder. Åh, jäklar. Det ser ut att vara lite glitter i det. Ser ni?
Så jag tar lite med den här borsten. Lägger ut. Åh, hjälp. Åh gud, det där blev typ för mycket. Och var sätter man puder? Okej, vi duttar in lite överallt. Där jag kanske inte vill vara glowy. Som typ här. Alltså liksom, ja. Men det här känns ju som att det ändå har lite glow. I och med att, ser ni, det blir inte matt. Okej, nu tar jag det lite överallt. Det här var superfint. Okej, ska vi sprida på lite av Ginger Glow Finishing Mist. Ska vi sprida på lite. För att få kolla ut. Wow. Och någon som frågade ifall det var glitterigt. Och nej, det är liksom bara glow. Jag måste sluta säga glow. Men det... Jag bara gör det. Nej, men det är helt sjukt. Min hy... Det ser inte ut som att jag har smink. På gott och ont skulle jag väl säga. För i sådana fall har man ju liksom sminkat sig lite i onödan. Men den här randen. Det var en bronzer från Idun som ser ganska kall ut. Ifall det är sommardröm. Jag tar min flärborste. Så det blir kanske mer... För att få lite konturer i och med att jag ändå har värme från liquid bronzer. Men den är fin. Den är så himla liten. Men ja, passar jättebra tillsammans med den här. Men nu ska jag göra en liten swatch. Klart ställe att göra swatch. Den har glow i sig. Men som ni ser så blir jag lite grå. Men ja, den har ett lyster i sig. Det var ingen highlighter så jag tänkte gå in med Pixie. Gud, nu ser jag grå ut alltså. Och så bara blandar vi. Wow. Oh my god. Men jag gillade nog inte bronsen. I och med att jag blev så grå. Men jag ska gå in med en rouge här från NYX. Och gör det här liksom mindre grått. Det här är färgen Summer Breeze. Och det är det verkligen. Nu ska vi ta en annan sändningsspray från Make the Make. Som är deras Melon Moisture Mist. Hydrated and refreshed. Den här luktar så gott. Och det är en sån här. Så nu ska vi gå in och göra ögonskugga. Och då fick jag en ögonskuggspalett som ser ut så här. Som är lite kallare toner. Men vi får se hur de presterar. Nu ser jag blöt ut i ansiktet. Men med en grå highlighter. Och jag ser jättebrun ut. Men. Jag slänger på lite MAC Paint Pot i Soft Ochre. Så. Då ska vi testa The Eyeshadow Palette. Jag har inte testat någonting från Idun tidigare.
Men jag är i chock över min hörlåtor. Men vi, det här blir en ganska kall sminkning, men vi tar den här skuggan, oj, pudrig, på en 301 från Flair. Hallå? Ni gillar ju när jag gör mörka sminkningar. Och lite annorlunda kalla. Det här var jättefin, alltså mörkbrun färg. En bra spegel, som jag väldigt sällan använder på sådana här paletter, men... Jag går in med samma borste och sen den här ljusare skuggan. Och jag har ett papper här som jag slår av på för att slippa få allting i mitt knä typ, eller på bordet. Jag tycker verkligen att de är lätta att jobba med. Men det kanske inte är en palett liksom jag vanligtvis brukar använda. Men verkligen en, alltså det känns som en festpalett. Så jag lämnar lite utrymme här på locket för att sätta den skimriga skuggan. Alltså det är liksom snör ute. Och jag ska köra utomhus bootcamp när vi ska liksom slänga oss på marken och fy fan. Faro. Looks good. Vi går in med den mörka skuggan och en borste från Hiccup. Det har creasat sig lite grann under ögonen. Så går jag in lite med ljusa. Sedan vill jag ha den här nej, vi kör den. Lila skimriga skuggan. Ska vi in här på lock? Oh my god. Jättefin skimrig skugga. Alltså den var superlätt att... Väldigt krämig. Och så vi går in med den ljusa skuggan. Och kör här inne. Så var lite mer matt. Än den här lila skuggan. I'm happy with this. Jag tar min highlighter i den här skuggan. Och sätter här. Och herregud. Sen har jag mascara från Idun. Som är all in one mascara. Som ser ut så här. Ser faktiskt väldigt bra ut. Wow. Jättefin. Gud, jag ser konstigt ut i de här skuggorna för att de är så kalla. Väldigt skön på nederframsraden. Så absolut godkänd. Om man vill ha lite mer naturliga bronsar. Vi går in med Spice från MAC. Som jag egentligen inte gillar. Nej. Vi går in med Lovisa. Oj. Så mycket mer kall i tonen. Och så har de då två fantastiska läppstift. Den första var det ledigt. Kör på andra sidan. Det här är Lingon. Så otroligt gulligt namn. Gud, jag kan inte hantera det här med vänster. Mm, lovely. Och sen så har de hjortron. Oh, älskar. Åh, oh, gud. Verkligen hjortron alltså. Så jag gör ju som jag brukar göra. Jag tar den här mörka. Så verkligen är brun. Inte som den, utan mer rödbrun. Och sen så går vi in med hjortron.
formulan, men det kanske inte är en läpp jag liksom vanligtvis brukar ha. Och då gör vi om den här läppen igen. Alltså, så det är alltid när jag fyller i liksom mina läppar att jag bara, aj, jag vill ändra. Så det här är kork. Alltså det ser så naturligt ut. Förutom att jag är möjligtvis alltså typ lite för glowy, så tycker jag att det är superfint. Eller vad tycker ni? Tyvärr så måste jag säga att ögonskuggspaletten, de här färgerna är liksom inte riktigt my cup of tea. Och jag har väldigt svårt för paletter som bara har 4 skuggor. Så jag kommer nog inte att använda den här igen. Men jag tycker att skuggorna liksom presterade väldigt bra. Bronsen är nog mer typ en contourfärg. Jag skulle inte använda den här som en varm bronzer. Utan mer ja, contour till näsa liksom. Så den blev lite för grå. Jag gillar verkligen den här tinted moisturizern. Den var svinbra. Gillade verkligen concealern. Det är som sagt creasat väldigt lite, men så otroligt naturligt. Och den här måste jag absolut utforska mer och ha den liksom enbart. Tänker att jag har den här i hela ansiktet och sen lägger på annan krämbronser och concealer bara för att få det här glowet. Jag tror att det är så jag kommer att använda den här. Och den här också känns så bra. Mascaran. Ja, helt okej liksom. Oj! Jag har ju en svart eyeliner. Okej, nu får vi se om vi förstör det här. Vi kan sätta här nere. Subtil svart eyeliner. Ni ser, den är liksom inte supersvart. Men det funkar bra. Jag vet inte vad jag liksom känner kring den här liksom kalla tonerna. Det ger liksom så fina kontraster mot det här varma resterande ansiktet. Men det går ju givetvis liksom, men det är ovant. Ja, jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här videon. Vi ses igen på söndag och då är det en mukbang jag ska spela in. Och jag har fått så jäkla många bra frågor av er. Så jag hoppas ni längtar efter den. Så kommentera om det är något annat märke som ni skulle vilja se mig köra en full face of. Så, för jag gjorde det väldigt mycket förut. Men nu var det väldigt länge sedan. Ja, så jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här videon, så ses vi i nästa på söndag. Hejdå!